Välkommen till den här presentationen om andra världskriget. Efter första världskriget fanns det en grupp länder som var nöjda med sin situation och en som var missnöjd med sin situation. Till den förstnämnda gruppen hör Frankrike, England och USA. Till den senare gruppen hör Italien, Sovjet, Tyskland och Japan. Tyskland var missnöjda med att de fick skulden för att första världskriget bröt ut och fick betala stora skadestånd till vinnarna i kriget. Innan vi kommer in på bakgrunden till andra världskriget mera, ska vi ta upp fascismen. Fascismen är inte liberalism, socialism eller konservatism, och men att man kan hitta vissa drag från dessa ideologier i fascismen. Fascismen menar alltså att man är en ny ideologi som inte har funnits tidigare. Fascismen menar att det är en person, en ledare som ska ha makten i samhället. Detta innebär att demokratin, som betyder folkstyre, inte finns i ett fascistiskt samhälle. Fascismen anser att den starka rasen ska överleva och våld är ett bra verktyg därför att det visar på makt. Fascismen kräver att det inträffar en stor kris för att den ska kunna få fotfäste i samhället. En sådan kris uppkommer 1929 när börserna i New York kraschar. Detta startar upp den stora depressionen. Aktier faller på bred front och människors sparade inkomster försvinner. Massarbetslöshet breder ut sig och kraven på att göra något ökar. De partier som lovar att gå fram med statliga insatser och regler för ekonomin går starkt framåt. 1932 tar Hitler med sitt nazistparti makten i Tyskland och 1933 avskaffar man demokratin. Konflikter uppkommer vid den här tidpunkten då flera länder vill utöka sitt område. Italien går in i Etiopien 1935-1936. Nationernas förbund, som är det internationella organ som ska ingripa och försöka lösa konflikter, ingriper inte utan låter Italien hållas. Men säger åt Italien att så här får man inte göra. Spanska inbördeskriget bryter ut 1936 och pågår fram till 1939. Och 1937 går Japan till attack mot Kina och tar över delar av Kina i det japanska kinesiska kriget som pågår fram till 1945. Tyskland har vid den här tiden byggt upp sin armé och går in i Renlandet och införlivar det i det tyska riket 1936. 2 år senare går man in och tar över Sudetområdet och Österrike. 1939 tar Tyskland över Tjeckoslovakien och samma år går även tyska soldater över gränsen till Polen. Polen anfalls 1939 efter en pakt med Sovjetunionen om att dela Polen mellan sig. Anfallet mot Polen startar andra världskriget. Polen har en icke-angreppspakt med England och Frankrike som innebär att England och Frankrike lovat att försvara Polen vid ett angrepp. England och Frankrike och Tyskland krig. Tyskland ville komma åt ett område som man förlorat i form av Ostpreussen och man förbereder en attack mot det stora landet i öst, Sovjetunionen. Polen ligger mellan Tyskland och Ostpreussen och hindrar vägen framåt mot Sovjetunionen. Detta är en viktig faktor till varför Tyskland är intresserad av att ha kontrollen över Polen. Tyskland valde en taktik i kriget som innebar att man skulle slå ut viktig infrastruktur såsom järnväg och flygplatser från luften så att fienden inte kunde förflytta sina trupper på ett snabbt sätt och heller inte få fram förnödenheter som mat. När man väl bombat så går man in med trupper, artilleri och stridsvagnar för att ta hand om det som finns kvar av motstånd. Detta kallas för blixtkrig. Nederländerna, Luxemburg och Belgien anfalls av Tyskland. Tyskland vill komma åt Frankrike och behöver därmed ta hand om de länder som ligger runt omkring på vägen ner mot Frankrike. Den 14 juni 1940 når tyska trupper Paris och redan den 22 juni tecknas ett avtal mellan Tyskland och Frankrike där tyskarna delar Frankrike 2 delar. Den ena styrs av tyska trupper och den andra styrs av en tillsatt tyskvänlig regering.
Under början av kriget försöker Italien ta över Grekland, något som misslyckas. Italien får hjälp av Tyskland för att kunna ta kontrollen över Grekland. 1941 anfaller Tyskland Sovjet trots att man lovat varandra att inte angripa varandra. Kriget går från att vara en europeisk konflikt i stora delar till att allt mer likna ett världskrig. Japan anfaller samma år Pearl Harbor. USA dras med detta med i kriget och inleder med att blockera tillgången till olja för Japan. Förintelsen under andra världskriget var en utplåning av vissa utvalda grupper i samhället. Det handlar bland annat om judar, homosexuella och funktionshindrade. Alla förintelseläger fanns i Polen. Treblinka och Auschwitz är två exempel på förintelseläger som nazisterna satte upp för att utrota människor. Cirka 10 miljoner människor dödas i förintelsen. 6 miljoner av dem var judar. Andra världskriget tar slut i och med att atombomberna släpps över Hiroshima och Nagasaki i Japan av USA. Hiroshima och Nagasaki utplanas i stort sett av dessa atombomber. Det finns olika tolkningar av varför USA släppte atombomberna. En tänkbar förklaring är att man ville sända en chockeffekt och därmed få slut på kriget. En annan tänkbar förklaring är att USA ville hämnas vad som hände i Pearl Harbor. En tredje förklaring skulle kunna vara att USA ville visa Sovjet vilken makt man satt på i och med att man hade atombomber och att man var beredd att använda sin makt också. Och 1945 håller Stalin, Roosevelt och Churchill en konferens om vad som ska hända efter krigets slut. Denna konferens kallas för Jaltakonferensen. Kriget är inte riktigt slut här, men det står helt klart vem som kommer stå som segrare i kriget. Churchill och Stalin står på olika sidor om Europas framtid efter kriget och Roosevelt försöker hitta en medelväg mellan Churchill och Stalins olika åsikter om Europas framtid. Tyskland delas upp i fyra olika zoner mellan segrarmakterna i andra världskriget. USA, Frankrike, England och Sovjet tar var sin zon av Tyskland. En återförening finns i tankarna hos segrarmakterna, men det sker inte förrän Berlinmuren faller 1989. Förenta nationerna bildas i New York 1945 och blir en viktig symbol för att makten i världen har flyttat från Europa till USA. Och 1948 får judarna en egen stat i form av Israel. Något som skapar problem i regionen. Konflikten i Mellanöstern lever kvar även i våra dagar. USA lanserar den så kallade Marshallplanen som ska ge ekonomiskt stöd till ett Europa som ligger i ruiner efter andra världskriget. Man vill med Marshallplanen också förhindra att kommunismen får fotfäste i Europa.